På slutet av den här modulen så kommer jag att guida dig i en övning som handlar om din härstamning. Där du får komma i kontakt med din härstamning. Både utifrån ett genetiskt, spirituellt men också geografiskt perspektiv. Den här övningen hjälper dig att återupptäcka dyrbara skatter inom dig själv. Både erfarenhetsmässigt men också egenskapsmässigt. Skatter som vi ibland glömmer bort att använda oss utav. Du kommer att få egen erfarenhet av vad som händer när vi stillar sinnet och får ta del utav den här inre rikedomen.